ingen kärlek kvar. Bara hopplöshet och ett spel som vi spelar för att förlora. Tyst, tyst, tyst. Var bara tyst, säg ingenting. Inte ett ord till. Det är inte ord, det är kulor. Kulor som sårar. Vännen min, jag ser att du gråter. Du säger det vi bränt aldrig kommer åter. Vi börjar med barn. Det finns inga mirakel. Det finns inget paradis. Se oss i spegeln. Två spektakel som måste betala ett pris. Det finns inga mirakel. Jag är trött på denne man, den du gör mig till. Men jag vet att jag ger dig dina repliker. Säg, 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 säg de ord du inte törs. Säg dem om igen. Smaka sorgen av att sakna innan du skriker. Vad vi än har här i våra händer. Det har gått bra för dig. Ja. Ja. Köpte en liten sommarkåk för pengarna som kom in då på skivan. Det är den där gula, ja, den gula slottet där borta. Ja, just det. Här som vi sitter på där bor de som passar upp oss. Så, Han skojar. Nej, jag bara skojar. Peter, det finns inga mirakel. Millas mirakel då? Som du höstas trängdes med på listan. De låg, du låg etta. Jag glömde bort dem alltså. Du gjorde det? Ja, jag gjorde det. Det finns mirakel att tillgöra. Men berätta lite om den här låten. Tja, vad ska jag säga? Det är en låt som spelades in i januari. När vi gick in i studion igen för att pröva vingarna. Spela in ett antal låtar så tyckte vi att den var bra. Kul. När du skriver dina texter, är du så där så du går och fnular jättelänge på en text eftersom det ofta är lite svårmodiga, väldigt känslig? Eller är det så att du sätter texterna på en kväll? Eller hur funkar det? Det är ganska olika det där. Men ofta är det så att alla låtarna, text och musik hänger ihop på något vis. Och det är svårt att särskilja det. De kommer till under en ganska lång tid. Fast det är inte så att de finns klara, utan det är snarare så att de känslorna som finns i låtarna, de kommer till, kan ta ett år eller något sånt här. Och så skriver jag upp alla små idéer och sådär. Och alla små tankar och funderingar på lösa papperslappar och som hamnar lite överallt. Som man sen då ska samla ihop. Och när jag gör låtarna sen, då är det mer fråga om någon form av bokslut. Så. Mm. Vad gör du när du inte musicerar, om man nu får fråga dig? Gå in på privatlivet lite grann. Ja, har du några hobbys? Nej, jag har inte det ens. Utan, jag menar, jag har två barn. Ja, de tar och det, ja, men det är underbart och det tar tid. Va? Sen så, det enda jag gör det är musik. Det är allt jag vill att hålla på med. Det är allt jag tyckte om att göra. Va? Så det är ett privilegium att få hålla på med.